Så, nu är jag framme i Hässleholm och det blir dags att överraska vinnande grannar i guldvinsten. Hej. Hejsan, hejsan, Hampus. Hej. Emma, hej, hej. Hallå hej. I stugan. Hej, hej Anita. Det var ju trevligt det här. Ja, men eller hur? Ja. Berätta, hur länge har ni varit med i Postkodlotteriet? Jag har varit med i 10-12 år kanske. Är det så? Ja. Wow, det är ju länge. Du känns ju ganska ung också. 10 år för det. Ja, du börjar tid. Det är bra. Och du då, Emma? Alltså, jag har varit med i kanske 2 år max. Oh. Om inte sen de började så strax efter. Kommer du ihåg varför du gick med då från Nej, början? Nej, det var ju för att många som fick pengar. Ja. Vad säger ni? Ska vi ta oss efter hur mycket ni har vunnit? Oj! Tillsammans har ni vunnit 228 514 kronor. Det känns lite overkligt. Det är rätt ord, overkligt. 114 257 kronor. Oj! Nej! Anita, en Volkswagen elbil, ID4, värd 607 299 kronor. Det var fantastiskt. Vi hade tänkt göra så med den andra bilen så det passade bra. Nej, men är det säkert? Jag är jätteglad!